En otacksam uppgift eller ett hedervärt uppdrag? Ja, de ska ju helst inte synas, men de hamnar ofta i fokus. Domarna, vi ska ta pulsen på en debutant i årets turnering. Alltså det är en härlig upplevelse, mycket folk på läktaren, heta känslor på plan, så att det är väldigt skoj. Vad är det speciella med att jag var domare och jag var speciellt då här i en inomhusturnering? Alltså det är ju skillnad med alltså inomhus och utomhus. Inomhus är det mycket fortare spel, det händer mycket mer, lite hetare känslor i och med att det är så liten plan. Så att det är väl det som är själva utmaningen för oss domare här inne, att kunna följa med spelet så mycket som möjligt och så snabbt som möjligt. Stoppa tiden! Stoppa tiden! Nu ska du ut och döma en rätt tuff match här. Vad tar du med dig till den här drabbningen? Här gäller det att vara fokuserad från start till slut. Snabba domslut och visa att man är med i matchen och visa spelförståelse. Jag tar muren. Grabba, följ efter mig. Det kommer en ny signal nu. Här bak vill jag ha er. Jättebra. Kommer det signal? Hur tycker du det här gick då? Jo, det gick väldigt bra tyckte jag. Det var en tät och jämn match, högt tempo, spelskickliga spelare. Så att det kändes riktigt bra. Det såg inte så fruktansvärt tufft ut, tuff uppgift för dig? Nej, alltså allting handlar om att förebygga så mycket som möjligt och försöka prata med spelarna under spelets gång. Därigenom vinner man väldigt mycket. Vi hörde det handlar mycket om händer under den här matchen. Kan du förklara vad som var problemet där? Alltså oftast är spelarna har ju sina tjuvknep när de står och håller i varandra. Va? De tror att vi inte ser det, men det gäller ju att försöka förebygga det också och prata med dem. Va? För vi ser ju det mesta. Men det är förebyggandet som gäller hela tiden. En väl avklarad match sammanfattningsvis då? Absolut. Jag tyckte vi skötte detta bra och spelarna var nöjda efter matchen så det kändes bra.